Hej och välkomna tillbaka till dagens sändning. Nu ska vi djupdyka lite i en annan stol in i kommunstyrelsens rum. Nämligen den som stundtals har innefattats av Anders Häggstad från klimatsekretariatet. Hej! Hej! Du var här igår och berättade om klimatsekretariatets arbete som i princip går ut på att få kommuner att implementera koldioxidbudgetar. Ja. Ja, precis. Ja. Så du har ju fått en erfarenhet av ganska många möten med olika typer av kommunpolitiker och tjänster. Och jag tänker utifrån din syn på det hela. Alla de här fantastiska medborgarförslagen som vi hör om. De otroliga insatser som görs från lokala civilsamhällesgrupper. Hjälper det? Skulle du säga? Ja, men det tror jag faktiskt att det gör. Det är väldigt svårt att säga varför en kommun, vissa kommuner kliver in tidigt och skaffar en koldioxidbudget. Eller tar initiativ i klimatfrågan. Men om man tittar på det snabbt växande antal kommuner som trots allt tar det här steget nu, så är det ett mönster att man ofta har ett aktivt civilsamhälle. Vi ser att det har funnits en så kallad medborgarförslag eller ett e-förslag och eller insändare. Det är ett mönster, så det verkar hjälpa. Mm. Ja. Vad spännande. Och du, jag har ju bett dig att förbereda tre tips kan man säga, eller tre punkter som man kan bära med sig som lokalgrupp eller som civilsamhälle. Ja. Det har du gjort. Har du lust att presentera dem? Ja, jag har ju förberett tre slides så vi ska se om vi kan få upp dem då. Det är alltså tre små tips-slides. Där hade vi den första, ja. Ja, så mitt första tips kallar jag för avgränsa. Och det är en observation som vi har gjort i de kommuner där, för det finns ju också väldigt många kommuner där man då får avslag och möter motstånd. Och man som klimatnätverk eller någon koalition från civilsamhället driver på olika sätt, går in med medborgarförslag och får avslag. Och vad man kan se som ett mönster där då är att det ofta är lite för breda ambitioner i de här förslagen. Och det är ju bra, men ska man gå över från liksom att ge uttryck för hela sin agenda till att bli lite strategisk, så kan det vara klokt att avgränsa sig lite. Så det är mitt första tips som jag tycker kan vara klokt att tänka på. Hur avgränsad ska man behöva vara? Är det liksom ett enda väldigt nischat förslag? Med liksom, där? Varje fråga har sin tid och sin plats. Desto bättre koll man har på det här. En kommun tittar till exempel på frågan om klimat ganska mycket i samband med att de skriver om sin energi- och miljöplan. Då finns det lite pengar, då finns det ett litet fokus. Och då sitter klimatstrateger, miljöstrateger och tänker på de här frågorna. Jättebra läge att kunna få in en koldioxidbudget. Så det är bra, och även om man vet att man vill att kommunen ska utlysa klimatnödläge, eller man helst vill att de ska inleda en dialog med varenda företag i kommunen, och man har massor med saker man önskar, så hanterar det som separata frågor och driver igenom ganska spetsigt alltså koldioxidbudgeten. Annars ser vi att det är lätt att rösta ner det, och då är det egentligen inte koldioxidbudgeten man röstar ner i kommunfullmäktige, utan någon annan del i det här breda paketet. Ska man vara lite sträng så skriver jag här, bli strategisk. Det här handlar inte om att säga er hjärtas mening, utan att påverka en komplex samhällsmaskin via klokt avvägda ingrepp. Ja, det är väldigt... Lät jag lite sträng kanske? Nej, men det är väl ett jättebra tips. Alltså, det är väl bara att ta med sig den här lärdomen och se om det funkar bättre om man har haft misslyckanden med att få igenom sina medborgarförslag tidigare. Om det är det man vill. Om man inte så att bara vill ingå i en bred idédebatt och se medborgarförslaget som ett sätt att gå ut med sin agenda. Då... För det kan man också ha, ja. Precis. Ja, ja. Ja, men nästa tips då. Vad är det? Då byter vi slide. Förankra. Ja, det tycker jag är viktigt att se att koldioxidbudgetar alltså verkligen då är ett vetenskapligt koncept, så det har ingen politisk färg överhuvudtaget. Vi ser också att det är alla möjliga kommuner och koalitioner som går in i konceptet idag och som skaffar koldioxidbudgetar. Så det kan vara bra att tänka på det och att fundera på vilka politiker och tjänstepersoner. Det kan också vara väldigt olika, nämligen var man får kontakt. Är det en driven grupp tjänstepersoner på en kommun, så kan de ofta ta initiativ i den här frågan och avgöra den. Minst lika ofta blir det en politisk process. Vad har vi de som kan ha en profil i klimatfrågan? Bjud in dem och så vidare. Och återigen, bli strategisk och tänk då så här. Att det är ganska stor skillnad för en kommunpolitiker att känna att man blir pressad upp mot väggen. Reaktivt är tvungen att tillgodose vad folk kräver utifrån. Och bli utmålad som någon som är långsam eller efter.
och att istället bli medbjuden och få vara föregångare. Så det kan man utnyttja. Bjud in de här nyckelpersonerna och låt dem vara med på den här spännande nya processen. Och det gäller ju inte bara koldioxidbudgeten, utan det gäller andra klimataktiviteter också. Just det. Det står, jag säger också där, bred i ett medborgarförslag, prata med dem, alltså, ja, ta dialog egentligen, ja, kontakta och utforma förslaget tillsammans med en politiker, förstår jag. Det är jättebra. Eller med flera, och be dem om tips och vilka finns det där inne, och hitta ett brohuvud, och det kan vara miljöstrategen eller energistrategen eller kommunekologen eller någon sån här person som jobbar som tjänsteperson, och så tipsar de vidare, och så säger de att vet du att den här personen har ett stort hjärta i klimatet och brukar våga ta lite initiativ och så vidare. Forska lite. Ring runt. Toppen. Jättebra. Och sista tipset då, vad är det? Ja. Förklara. Koldioxidbudgeten är ju ett väldigt ungt koncept. Så att när man bara hör ordet så kan man få för sig att det är alla möjliga saker. Handlar inte det här kanske om ett koncept där vi ska koppla vår verkliga budget till utsläppen av koldioxid? Ja, nej. Så strikt kan vi inte riktigt göra det idag. Utan det vi arbetar med, det är en beräkning och en kalkyl som bryter ner och förklarar hur snabbt ska utsläppen minska i min kommun om vi ska leva upp till Parisavtalet. Och det är den beräkningen vi menar när vi säger koldioxidbudget. Så förklara det. Att det här, och förklara också gärna att det här är ett komplement till nuvarande utsläppsmål och ett nytt perspektiv. Det är alltså inte, vi förväntar oss inte att kommunen ska kasta över bord den liggande klimatpolitiken och de mål man har. Utan det här är ett komplement. Man säger, vore det inte bättre om de skaffar en koldioxidbudget rakt av då? Och så. Jo, men då skulle ingen kommun rösta ja. Så se då istället, om vi går in på strategin, att om du får in en koldioxidbudget i en kommun, och särskilt om du får den kommunen att skicka ut den här koldioxidbudgeten så det blir synlig. Tillgängliggöra för befolkningen. Alltså. Exakt. Så befolkning, näringsliv, alla parter som ju delar på rådigheten över utsläppen. Kommunen har väldigt lite rådighet. Så alla får det här i blickfånget. Då vad som händer då är att man får igång en idédebatt och ett samtal. Ofta involveras kommunen då, men man får också igång ett samtal med alla de här parterna som är. Och det också innebär över tid att koldioxidbudgeten jäser inne i kommunhuset. Och 8-12 månader efter jäsning så kliver den in i styrdokumenten. Och får alltså högre dignitet. Det här är någonting du har observerat ändå. Ja, absolut. 8-12 månader där någonstans bör man sikta på. Med vissa marginaler. Men det är så, det man kan... Så få in den, va? Och se den som ett stöd och ett komplement, för det är vad den är. Den har samma systemgränser statistiskt, om vi ska prata sådär. Det betyder att den går väldigt bra att integrera med en vanlig kommuns territoriella vanliga utsläppsmål. Det är lätt att lägga in den i styrdokument som energi- och miljöplan. Det är inte svårt. Det kräver inte mycket beräkningar från de egna anställda idag. Det är inte dyrt. Och det är bra för kommunen att känna till. Trösklarna är låga. Just det. Men då pratar vi också om en koldioxidbudget som inte reglerar resten av politiken, utan som i första hand blir ett visualiseringsverktyg som kommunicerar vad behöver vi göra för prioriteringar, hur ser utsläppen ut idag och vad behöver vi göra framöver. Det är den typen av koldioxidbudget som man bör sikta på i ett första skede. Det är där vi står idag och det är där vi kan komma fram snabbt. Ja. Och då har vi i alla fall en bild som är förankrad i ledande ramverk och i forskning av hur mycket vi kan släppa ut territoriellt i vår kommun, vi tillsammans. Va? Då har vi säkrat den bilden. Och vi får på plats en kumulativ bild tillsammans, en ackumulativ bild, så man kan börja styra och förstå i det här samtalet inom kommunen. Då. Kan vi bara förklara det här med kumulativa? Jag tycker att det är en så viktig aspekt av det här med koldioxidbudgeten, att vi är tydliga med vad det innebär, det kumulativa. Ja, det är lite svårt ord. Ungefär som det här ordet rådighet som ofta används i klimatsamtal. Det betyder helt enkelt att man, det är ackumulativt. Saker läggs på. Så vad koldioxidbudgeten handlar väldigt mycket om, det är ju att vi ser att vi har en ändlig volym, en fixerad mängd som vi behöver förvalta klokt. Våran utsläppsbudget. Och det följer ju en del saker. Om man tänker att man har den här volymen, som godispåse som du får på lördag. Om du äter upp allt godis, då har du inte kvar någonting på söndag. Eller så äter du lite och då kan du räcka hela veckan. Och det är precis samma sak med en koldioxidbudget. Det här betyder för en kommun, om man börjar tänka i det här stora samtal som måste uppstå, för det är inte kommunen själv som kommer att klara det här. Vi behöver se industrin ställa om, vi behöver se förändrade kulturella och psykologiska mekanismer omfatta hela samhället och oss invånare. Och att vi alla då på något sätt förstår att i den här volymlogiken så betyder det att tidiga reduktioner får mycket större värde än sena.
till exempel. Och det är sånt som man lär sig att se om man har en budget på plats. Nästan vilken budget som helst. Mm. Bättre att ha en dålig budget än ingen. Det är bättre att ha grannkommunens budget än ingen budget. För då lär vi oss åtminstone att tänka på rätt sätt. På samma sätt som vetenskapen tänker. Just det. Du Anders, vi hade jättegärna pratat mer om det här och det kan vi göra, det vet jag. Det har vi gjort vid tidigare tillfällen, ja, men nu måste vi gå vidare. Ja, okay. Tack så jättemycket för de här värdefulla tipsen och insider-erfarenheterna som man kunde säga. Ja, men tack Jonas. Ja, vi ses snart igen. Mm.